Upief nummer 7, Sabina köper Andelari en aktiefond för 6000 kronor vid varje årsskifte. Nej, årsskifte. Hon tror att andelarna kan öka i värde med 15% per år. Oj. Hur mycket är andelarna värda efter det tionde köpet om värdeökningen blir som hon tror? Okej. Så har vi vårt A den här gången är det 6000. Och vårt K den här gången blir det 1,15. Och vårt N är det 10. Så har vi S av N är lika med A multiplicerar med K på till N subtraherar med 1. Dividerar med K subtraherar med 1. Så S av 10 är lika med A som är 6000. Multiplicerar med K som är 1,15 och upphöjt till 10 subtraherar med 1. Dividerar med K som är 1,15 subtraherar med 1. Så har vi 6000. Multiplicerar med 1,15 och upphöjt till 10 subtraherar med 1. Dividerar med 0,15. Så 6000. Dividerar med 0,15 blir 40 000. Sorry, 40 000. Multiplicerar med 1,15 och upphöjt till 10 subtraherar med 1. Så har vi 40 000. Multiplicerar med parentes där nu då 1,15 och upphöjt till 10 subtraherar med 1. Så har vi 121 000. 121 000 822 kronor. S upp.